Grattis, bra jobbat. Tack, tack. Yes, presskonferensen till Leksand Malmö. Leksand vinner 6-2. Thomas, du får börja summera matchen. Nej, men rättvis seger till Leksand, tycker jag, mycket bättre än oss. Jag tycker vi gör en ruggigt slät figur egentligen. Sett över hela matchen. Jag tycker Händemarks kedja, de som försöker göra någonting där ute. Med lite initiativ, vinner lite närkamper, skapar inte jättemycket, men lite. Annars så tycker jag att det är vår klart sämsta insats på väldigt, väldigt länge. Det som är bra att vi åker hem nu och har en ny match på lördag, så det är det vi siktar på nu. Nej, men jag tycker vi vinner välförtjänt också. Tycker vi har en bra, solid match. Alla kedjor får med och gör mål om jag inte är helt ute och misstar mig, så vi fortsätter på det spel vi har haft här i några veckor här, så jag tycker vi vinner klart rättvist och det känns jäkligt skönt att gå in i breaket redan nu med 4 segrar i ryggen. Kanon, har vi några frågor? Thomas, Lukas Wärmrum spelar inte. Jag har uppgifter på att han kommer att lämna. Jag vill säga då om honom. Då får du fråga Björn Liljander, han är sportchef. Han har hand om alla spelare som är på väg in och ut. Så att han var inte disponibel för spel idag, så att det är det enda jag kan svara på. Han var inte disponibel för spel. Du får fråga Björn Liljander om transfers och sånt. Det är inte mitt bord. Fler frågor? Kalle Östman ut på en kant. Vad ligger bakom det beslutet? Det har varit några matcher. Det var inte första matchen idag. Det är hård konkurrens. Kalle har haft en tung höst. Börjar lätta lite grann nu. Har fått göra lite mål och lite poäng. Vilket han behöver för sitt självförtroende. Och vi behöver han i powerplay, så att kul att han fått gjort lite mål, men vi har ett bra centersida, så att det gäller att vara bra om man ska spela. Tack.